Schlüsselmann, der Gemüsehändler, der Teeladen. Ich glaube nicht, dass Sie schon halten können. Janna är taleskvinna för 130 konstnärer. De har förhandlat med stan i flera månader och kämpat för sin rätt att stanna kvar. Deras förslag är ett nytt användningsområde för byggnaden som är en glädje för områdets invånare. Das Stadthauskonzept, was wir auch immer noch verfolgen, zieht Wohnungen mit ein, bezieht Lehrraum mit ein und vor allem soziale Angebote. Also da geht es darum, Kitas zu schaffen, also Arztfläche zu schaffen und eben halt vor allem Flächen, die für alle Menschen angemietet werden kann. Türkische Hochzeiten, wie auch immer. Es gibt ja so viele Theatergruppen, die Raum brauchen in Hamburg, Musikveranstaltungen etc. Det är så här att jag gör ett reportage om den utbredda sociala misären i Sverige. Och vi har ju filmat dig förra veckan. Jag vet inte riktigt om du är medveten om det. Fan, vad har jag filmat min lägenhet? Ja, vi var och filmade. Du får inte ta in folk till jävla lägenhet. Vad fan? Vi var och filmade i din lägenhet. Varför gjorde du det? För att visa svenska folket hur en del har det som har.